Hej bloggen, jag hade tänkt göra en video som jag sa att skulle vara jättebra, men det var inte så bra. För att, eller alltså, jag gjorde nyss en video, men det är väldigt mörkt ute. Eller mörkt är det inte ute, men det var väldigt mörkt i rummet. Så ingen video. Förlåt för att jag alltid lovar massa skit, men sen blir det inte av. Men för att idag så har det varit en väldigt, väldigt stressad dag. Och jag har jätteont i ryggen för att jag har bakat. Och ni kanske bara, du har bakat ont i ryggen. Nej, men jag satt på ett jättekonstigt sätt så när jag bakade. Och det tog jättelång tid, typ 2-3 timmar av någon anledning. Så därför så blir det ingen sån video. Förlåt, förlåt, men hoppas att ni kan förstå hur det är. Ja. Det var typ allt jag hade tänkt att säga egentligen. Jag kan inte prata. Men ja. Jag kan ju göra en video där jag pratar om de där grejerna som jag hade tänkt att prata om. Det vill säga mobbning, frihet, alkohol, ungdomar och sådär. Men nej, jag orkar inte göra det just nu. För jag, som sagt, jag är väldigt, väldigt sliten. Det var någonting mer jag skulle säga. Ja. Imorgon så kommer jag vid 10 och 11 tiden sälja lite fika vid Coop Extra då. Och det kommer vara ananas pie som jag gjorde idag. Med vaniljsås som man får bestämma själv. Och för 15 spänn. Och de är inte så små faktiskt. Så att dra dit för er som vill smaka. Eller smaka blir det inte. Eller smaka och smaka liksom, man betalar 15 spänn. Men ja, gå dit för er som vill köpa. Jag ska nu byta om och sen så ska jag äta, inte kvällsmat då, men jag ska äta en macka eller någonting sånt för jag är jäkligt hungrig. Men ja, det var det jag hade tänkt att säga. Hoppas ni hade en jättebra fredag. Och imorgon så ska jag sälja fikat och sen efter det så har jag ledigt typ till på måndag, för då börjar jag jobba igen med det jag håller på med. Och just det, jag skulle berätta vad sommarlovsentreprenörer är. Och det är ju att man, alla, det är ungdomar från 15 till 20 år som bestämmer vad de ska, de vill bli någonting. Eller alltså, de tycker om att baka till exempel som jag. Och till, alltså behöver inte vara baka vad som helst. Vissa ska klippa gräs och sådär, så man bestämmer själv. Och då ansöker man sig sen går man på jobbintervju. Sen så går man en vecka, vi hade den här veckan kick-off-vecka. Och då har vi varit vid Adeco i Fagersta och lärt oss om hur man driver ett företag. Det har kommit några och föreläst och sådär. Så då har vi lärt oss det. Och sen så i 3 veckor. Man får 2000 som stipendium. Som startstipendium för att man ska börja med företaget. Och sen så får man, så jobbar man i 3-4 veckor. Träffas vi alla igen. Men ja, det är bara sommarlovsentreprenörerna gör. Vissa ska fota, vissa ska rida, vissa ska fixa naglar. Och sen, alltså vad man tycker om att göra. Så att för er så borde ni liksom ansöka nästa år. För det hjälper väldigt mycket. Så mitt jobb är ju att, som sagt, att baka, lägga ut på hemsidan. Jag har massa, eller massa och massa, jag har några sponsorer. Och så ska jag sälja det. Så det var det vad mitt jobb handlade om. Det vart ändå en lång video. Men ha en jättebra kväll och vi hörs.